Tjena vippen på er! Nu har jag gjort om i mitt akvarie helt och hållet, så nu ser det jättetomt ut helt plötsligt från att ha varit jättelummigt och fint alldeles innan jag gjorde om. Men i alla fall, jag hade tröttnat så nu gjorde jag om. Jag behöver lite tips och råd från er. Tanken är att hela längst bak, hela bakgrunden ska döljas utav växter. Den är ju redan lång som ni ser, limnofilia. Sen sitter det bakom här en rosanervig polysperma. Och den kommer ju också bli hög, så där kommer det täckas. Bakom grottan där sitter det heteranteras osterifolia. Samma som här bakom, så hörnet ska bli heterantera. Så där kommer ju också växa upp och bli högre. Så. Och sen har vi en svärdsplanta inne i hörnet där bakom. Och en annan svärdsplanta där, Devils någonting heter den. Lite Mördania, lite Otonia framför det. Och sen har vi några små bukifolandra på stenarna här bakom. Eller här under, jag tänker de behöver inte så ljus, mycket ljus så de klarar sig där. Min krinum har jag, alltså jag får plocka bort hela tiden, den växer som bara den. De är hur långa som helst, de här filifjongerna som ni ser. Men jag får plocka av hela tiden för att de fyller hela akvariet. Så ja. Sen är jag väl rätt nöjd med den hörnan som den är så. Men så har jag satt massa Eleocharis här. Vilken det är jag inte helt säker på. Parvula tror jag, men jag är inte säker. Men jag hoppas att det ska liksom täcka hela området här så småningom. Den där klumpen har jag bara lagt där för jag inte visste vad jag skulle göra av den. Den ska inte vara där. Och sen här har jag satt lite Bacopa Compact. Och här sitter Marsilea Hirsuta som jag tänkte också ska få täcka den här delen sen, hoppas jag, någon gång. Det ser väldigt fjuttigt ut just nu, men så är det. Min kryptogorin satte jag där under, jag hoppas att den ska trivas. Först satte jag den i hålet där uppe, det var skitfräckt. Men så kom jag på det att de vill nog stå i sanden, de vill nog inte hänga löst. Så att de fick bli där. Sen tror jag att jag har en, jag ska se om den syns. Den som är där, jag tror att det är en lotusplanta. Men jag vet inte riktigt. Men jag tror det. Ni får gärna säga vad ni tror om den i så fall. I så fall kommer den bli skitstor. Men jag vet ju inte. Sen har vi där, den ser jättetråkig ut. För den har suttit i ett av mina andra kar och den trivdes inte där. Så nu har jag satt den här istället. Det är en sån här vindelöv. Kanske ser bättre härifrån. Men jag vet inte riktigt vad jag ska göra här i mitten. Vad jag ska ha. Det ser väldigt tomt och tråkigt ut just nu tycker jag. Så ni får gärna tipsa mig. Jag funderar på Staurgina repens, om det kunde varit något kanske. Jag skulle vilja ha den här... vad heter den? Ja, nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Skit också, jag skriver det i inlägget istället. Men som sagt, tipsa mig gärna om jag borde ändra någonting eller... ja, vad jag ska lägga till och vad jag kan tänka på. Den kommer jag inte ihåg vad den heter heller, bara för jag ska prata om den. Den ser jättetråkig ut, den här lilikana, någonting. Men i alla fall, den ser jättetråkig ut just nu. Men den trivdes inte där den stod innan, så nu har jag flyttat på den och hoppas att den ska trivas bättre. Så tipsar vi nu, allt vad ni orkar. Chilivippen på er guldvispor.